Clas Ohlsons sommar börjar urstarkt samtidigt som Kinnevik har öppnat böckerna för andra kvartalet. Varmt välkomna till Börsfrukost. Det är den 7 juli och Stockholmsbörsen ser ut att gå mot en liten nedgång här på tisdagen. Och idag är det jag och Martin Blomgren som ska ta oss igenom börsöppningen. Hur mår du idag, Martin? Ja, men jag mår bra. Ungdomsveckan. Ungdomsveckan, så vi har kvalat in. Jag tänker att vi ska... Hemma. Ja, precis. Det blir bara yngre och yngre för varje dag som går här. Tack. Jag tänker att vi ska börja med att nämna Samsung Electronics som rapporterade i natt och 19-dubblade rörelseresultatet men som ändå har rasat 9%. Sydkorea-börsen som också har handelsstoppat. Vad säger du om det här? Det är svårt att imponera på marknaden. Ja, men väldigt slagigt och den tittar tillbaka. Aktien har gått över 100% bara i år. 400% på ett år tillbaka då, så att förväntningarna är ju skyhöga på den här typen av bolag när alla vill ha chips. Ja, och de här handelsstoppen börjar bli en var och varannan dagsgrej på Kospi tycker jag. Ja, man reagerar inte riktigt lika mycket längre kanske. Och apropå halvledare så Silex köper en fabrik i Pennsylvania här för $40 miljoner där man ska skapa någon form av MEMS-anläggning, vad det nu innebär. Ja, men det innebär, de har ju en fabrik i Sverige och de gick till börsen tidigare i våras, succénotering, och redan då så hade de en sån här letter of intent med den här säljaren av fabriken. Att de vill köpa den här för att kunna ha kapacitet på den amerikanska marknaden. Så det här är vad jag kan säga helt i linje med det de har sagt. Men det var också en viktig anledning till att de gjorde noteringen. Dels att ta in pengar då, de tog in 1 miljard. Och dels att den här stora kinesiska ägaren skulle hamna under 10%. För att det är ingen fördel att ha stora kinesiska ägare om man ska expandera på den amerikanska marknaden. Så att ganska lång tid innan de får upp den här up and running. Men det följer helt deras strategi långsiktigt, så att, en positiv nyhet. Så inget du tror kommer överraska marknaden idag? Nej, det var ju lite märkligt för aktien gick ju väldigt starkt igår. Så att om man är lite konspiratorisk kan man ju tänka att någon har fått nys om att det här är på gång. Men som sagt, det följer vad de har sagt i samband med noteringen. Så att det är inget som avviker på det sättet. Det är spännande med de här MEMS-bolagen. MEMS-bolagen. Kinnevik har ju rapporterat här på morgonen och det är ju dagens stora grej. Vad tänker vi om rapporten? Men jag tänker att det är väldigt mycket en stabilisering jämfört med hur det såg ut tidigare. Man ökade substansvärdet i kvartalet. Det är väl upp 6% substansvärdet och vad jag kan säga så var aktien upp ungefär 4% under kvartalet. Så att nu går det lite hand i hand. Innan har det ju varit ganska slagigt. Så att stabilisering, de gör väldigt få följdinvesteringar, lägsta på väldigt många år, säljer några små bolag, så att de har kvar den här jättestora kassan på nästan 7,5 miljard. Och det de har sagt tidigare i alla fall är att om man tar de här 7,5 och så ska det vara 1,5 i följdinvesteringar närmaste åren och så lite driftskostnader, så finns det en liten påse pengar på 5 miljarder som den nya vdn Helena Saxon då ska få sätta i arbete. Så att den bilden kvarstår ju. Sen frågan vad hon ska göra med den. Och man har haft en tillförordnad vd nu i Ruben Litter som kommer från Zalando. Och det har hänt väldigt mycket rent operationellt under hans ganska korta tid ändå. De har minskat teamets storlek från 45 personer till färre än 25 idag. Vi fick idag besked om att CFO, finansdirektören Samuel Sjöström, lämnar och ersätts av Kaspar Sjöstrand, man får hålla tungan rätt i munnen här med namnen. Sen så tar man också in Hanna Björk då, som just nu är marknadschef på Investor, som ny kommunikationschef. Så det händer grejer i bolaget. Ja, det gör det. Och Helena Saxon är ju från Investor, så att hon bildar sitt lag med folk som hon har förtroende för att lita på, kan man ju tänka sig då. Så att givet hur stor förändring det har varit i bolaget senaste året, halvåret, så är det väl inte så konstigt heller att det sker förändringar på de här posterna, tycker jag. Och vad tror du vi kommer få se för Kinnevik på sikt? Helena Saxon då kommer från Investor, mycket noterat i hennes sfär och börjar ju också bygga ett litet annat team här så smått. Tror att vi kommer få se investeringar i till exempel noterade bolag? Ja, men kanske. De har ju sagt att de vill gå då mot vad de säger mer koncentrerad europeisk och fokus på bolag i senare tillväxtfas. Så det låter ju positivt. Samtidigt då, 5 miljarder är väldigt mycket pengar. Men om man ska ta sig in i stora bolag och ha en kontrollerande post så är det inte jättestora andelar de kan ta i några större bolag. Så att det blir väldigt intressant att se vad de tänker att de ska köpa in sig. Speciellt om de ska vara lönsamma kassaflödesgenererande som portföljen inte är idag. Så det är ingen lätt sits de har satt sig, även om de har en stor kassa, vilket ju är en fördel såklart. Men det är inte helt lätt att se hur de ska
rida ur det här som vinnare på kort sikt i alla fall. Och vad tror du att vi kommer få se idag? Vi kommer få facit alldeles snart, kanske till och med nu. Ja, men svårt att säga. Stabilisering är positivt, och det man ska ha med sig är att de har ju den här enorma substansrabatten. Det är nästan 50% rabatt. Och fast de har den här kassan då, och vi har sett en del av de amerikanska Pearson, branschkollegor man kallar det, som har värderats upp under kvartalet. Så att mycket har ju gått mot en stabilisering det här kvartalet, tycker jag. Ska vi se, börsöppning just nu, Stockholmsbörsen ner 0,4%, storbolagsindex ner 0,2%, Kinnevik handlas upp 0,6%. Ingen jättereaktion här. Någon tanke kring den rätt ljumna reaktionen på det här stigande substansvärdet? Nej, men man har... Kinnevik släpper ju lite så här pre-silent information där de visar lite hur värderingen på de branschkollegorna då har utvecklats. Så att det var ingen skräll att det skulle vara lite grann upp på substansvärdet, och sen hur aktien har gått vet man. De hade också flaggat för att de ska dra ner adminkostnaderna med ungefär en tredjedel, så att det blir uppsägningar eller neddragningar av organisationen i den här nivån inte heller någon jätteöverraskning. Så att jag skulle säga att det mer bekräftar det man hade kunnat tro, och sen framåt, det beror helt på hur de använder de här pengarna. Nu är upp 2% faktiskt, alltså den stiger här. Tänk också att vi bara kort ska nämna att ABB faller ju, de har ju fått en slopad köpstämpel här på morgonen. Net Insight fullkomligen rasar 44% då efter gårdagens vinstvarning. Saab stiger hela 6% här då, samtidigt som NATO-toppmötet idag kommer inledas i Ankara i Turkiet, och det har kommit uppgifter om att NATO ska köpa Global Eye-plan från Saab, så att de är inne i en stark period. Ovzon stiger också över 5% på en NATO-order som har annonserats här tidigare på morgonen, och sen ångar ju även då Clas Ohlson på de är starka försäljningar. De är ostoppbara, Clas Ohlson. Mycket starka försäljningssiffror för juni. Vad säger du om det här bolaget? Ja, men det var väl 20% upp, var 14% organiskt, och de har ett mål på 5% som de har legat över, alltså månad efter månad, och de säger nu att det är en bra start på sommaren då, och det är lite kalendereffekter, så det är inte riktigt så bra som det kan se ut kanske, men de pratar också om de här väderrelaterade produkterna, fläktar och annat, som har gått bra i juni. Och nu är de inne på ett nytt räkenskapsår. De har ju brutit, det här är väl andra månaden av 3 på det första kvartalet då, så att bra start på det här året. Jag och många andra har ju tyckt att de börjar bli lite högt värderade, men så länge de fortsätter slå oss alla på fingrarna så är det svårt att se vad som ska vända det här. Och vad ska man säga? Det var den bästa aktien med som totalavkastning då på Storbolagssistan på 3 år, och stigit med runt 500% före Lundin Gold och Saab. Vad är det här för djur? Ja, men det är helt otroligt hur de lyckas med sitt sortiment. De har klassat in det då i lite olika kategorier som de vill vara stora på. Så har man då, tror jag, vågat gå ur en del saker som man inte ska vara i, för det är inte så lönsamt. Och sen så har man marknaden med sig, och det är inte bara gubbar som går och handlar där längre, utan du jag är en veckan eller vad det är. Konsument, silverfiskfällor och eltandborstar. Ja, just det nämnde de inte här i pressmeddelandet. Jag vet inte vilken kategori det är. Jag kan inte svara på det heller. Nej, har du fått något på Clas Ohlson? Inte lika ofta som du, men det händer ju. Men det är bara att lyfta på hatten, det är otroligt starkt. Finns det mer att hämta här? Alltså... Jag tycker ju kanske att det snarare är en liksom avvakta eller avstå, men så länge det fortsätter så här. De har ju slutat växa utomlands på det sättet som de hade en expansion för några år sedan som de drog tillbaka. Men de ser ju ändå, jag tror de har 9 butiker fler än för ett år sedan, så att de kan ju ändå fortsätta växa på de nordiska marknaderna och hitta nya segment där man kan kliva in. De gick in i reservdelar och batterier och sådär. Så att jag får bara bocka mig och säga att jag har varit för pessimistisk här. Och de lyfter ju också själva då Norge i pressmeddelandet, kan vi säga. Och apropå avstå, du tycker också att man ska avstå Ellos som kommer ringa i klockan imorgon. Imorgon är tanken, då, men idag är det då sista dagen att teckna Ellos. Klockan 15 om man ska teckna sista tiden då. Och vi pratade om det här förra veckan, och det finns en analys på sajten man vill läsa mer då. Men det ser ju hyfsat billigt ut där, men samtidigt är det en ganska stökig historik. Det finns ägare som kanske inte kommer att vara långsiktiga, eftersom det inte är aktiefonder utan kreditfonder som har varit med i den här omstruktureringen av bolaget. Och det finns ju väldigt många konkurrenter som är noterade som man kan
som man kan titta på. Vill man bygga ihop ett eget eller så kan man köpa BHG och något klädbolag kanske, och så får man ett eget portfölj som har varit noterad länge. Så att, jag landade i att här kan man lika bra avstå och låta dem bevisa sig på börsen några kvartal innan man hoppar in. Och hela Martin Blomgrens analys går som sagt att läsa på efn.se. Yes. Jag tycker också att vi ska nämna lite kort, vi närmar oss den riktigt intensiva delen av rapportsäsongen med stormsteg här. Och vi har ju fått några omvända vinstvarningar, Microsystemation, Boost, Upsales och även Shell kom här nu på morgonen, såg jag, om man ska kolla lite globalt. Sen har vi fått vanliga vinstvarningar då från Device, BMW och Net Insight här då senast som rasar idag. Vad säger du om vinstvarningar? Jag säger att det är väl inga som skrämmer sådär. De som är negativa har varit mer bolagsspecifika. Det är inte så att någon har flaggat för att en hel bransch eller att hela efterfrågan brett går ner. Så att jag tycker om något så är det lite positiv underton på det som har kommit inför rapporterna. Sen är det har kommit mycket fastighetsbolag, men nu drar det igång kanske på fredag lite på allvar. Sen nästa vecka blir det helt enorm. Så att det finns mycket kul att ta fasta på. Konsumentbolagen, är de tillbaka? Clas Ohlson visar ju bra siffror. Småbolagen hade det ju väldigt tufft för rapportperioden. Även bra rapporter kunde få ganska mycket stryk eftersom utflöde av fonder och allokeringar i portföljer. Kommer de att få ett mer förlåtande mottagande, en grej jag kommer att titta mycket på. Och sen verkstadsbolagen, de är ju på all time high, många av de stora, trots att vi har haft en stökig vår. Så att, då vill man också säga att det inte bara är de här nischerna som går bra med lite datacenter och gruvor, utan att liksom, den breda efterfrågan kanske också ser en gryning som man hoppas på. Mycket att se fram emot alltså. Jag och Martin ska tacka för oss nu. Men apropå fastigheter så är Gabbe tillbaka klockan 11.45 i Börslunch när han ska snacka fastigheter från Båstad. Och det vill ni verkligen inte missa. Så hoppas ni är med oss då. Tack! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.